Jag var på väg norrut längs Österbottens kust i Finland och fick syn på Ritgrund, en liten ö med en fyrplats mitt i havet. Jag hade aldrig lyckats gå i land där tidigare, för vädret hade varit emot mig. Men den här gången var det fint väder, så jag bestämde mig för att gå in. På sjökortet såg jag att det var mycket sten runt ön och grunt in i hamnen, 1,5 meter högst. Så jag kastade ankar och lämnade måsen utanför, och så tog jag gummibåten in i hamnen. Vid bryggan stötte jag på en familj från Vasa som jag hade träffat på Holmön på svenska sidan tidigare. No, jag såg bara när svalmamman flög någonstans. Så, eller en svala flög, så såg jag vad det fanns där. Det, förra året brukade det också fanns det också ett bo där. Så. Jag tittade och så såg jag bara en massa små huvud som stickade upp från boet. Ja, ja. Du kom ihåg från förra året? Ja. Ja. Vad har varit bäst på resan, tycker du? Friheten. Bara ut i naturen och ut på sjön. Och det är det som gör sommar. Se på mycket olika ställen och träffa mycket nya människor. Och borta hemifrån, kopplar av.